Men, nej, vi får ta en annan fråga. En liten teaser. Det var väldigt länge sedan. Det är den enda teasern du får. Jag är ledsen. Fan. Ja, du får inte svära i radio. Jag tar en ny lapp här för din skull. Så du slipper... Vad svarade Fredrik då? Det är ett långt svar här. Jag kan läsa upp det faktiskt. Mm. En gång dejtade jag en tjej som var döv. Jag träffade henne ute och fick numret av hennes kompis som styrde upp dela. Vi sågs på en restaurang och när jag sa hej räckte hon fram en lapp som det stod jag är döv på. Vi fick skriva till varandra på hennes laptop. Det var som en mailflirt fast vi satt mitt mot varandra. Hon hörde inte av sig mer. Nej, den var bra. Men min var inte lika bra. Nej, det var den faktiskt inte. Nej, jag ber om ursäkt. Ja, det kunde du ha bjudit på, tycker jag. Ja, jag vet. Men du vet, jag är ju sån. Christer Lindar, Expressen 1980. Okej. Okay. Vad gillar du punk? 1980? Ja. Vad gillar jag punk? Jag kom ju fram mycket tack vare punken. Punken var ju en fantastisk företeelse. Det innebar ju nämligen då att man fick existera inom musiken utan att vara speciellt bra. I alla fall tolkade vi det så. Men det kunde låta hur som helst och det passade mig alldeles utmärkt. För jag kunde nämligen inte spela speciellt bra då. Så att jag kom ihåg att bland de första resorna man gjorde utomlands så var jag faktiskt i London och tittade på alla konstiga punkband då på The Marquee Club och sånt där. Man var 18-19. Så visst, heja punken. Punken lever. Lyssnar du någonsin på punk idag? Ja, jag lyssnar på... musik från slut på 70-talet väldigt ofta, Ramones och Buzzcocks och The Jam och sånt här, tidlös popmusik. Det finns ju en poplinje i punken också som jag gillar jättemycket, när det blir riktiga låtar utav det. Det är mycket spännande tid var det faktiskt. Var du någonsin punkare? Nej, det var jag inte, eller jag hade ju, nej, jag kan inte säga att jag var. Vi tyckte ju väl att vi var det, men det var vi inte, nej. Vi hade inga sådana säkerhetsnålar i kinderna, så nej. Men vi färgade ju håret och i alla möjliga färger och så, lite så. Lite Halmstad-versionen av punk. Lite Halmstad-punk, ja. Christer Lindar svarade punk är gulligt. Punk är gulligt, ja. Det var ett fint svar. Ja. Okej, om du fortfarande inte vill svara på den här dejtfrågan. Nej, jag kan inte det. Och hade jag svarat hade du förstått varför. Men det går Ta en ny laptop. Ja. Den är tom. Den är tom, du får ta randiga. Skaffa fler frågor. Jag har så korta svar så det går åt många precis. Frågor. Precis. Det är för att du inte svarar på frågan. Pamela Anderson fick den här frågan till min intervju 98. Mm. Är berömmelsen värd alla nackdelar? Jaha, du. Ja, det tycker jag. Alltså jag har absolut inga problem med berömmelse. Den berömmelsen jag har fått. Fast ändå, du måste ju ha falskt namn på din dörr och... Jo, men det är, alltså, till att börja med så jobbar ju inte jag med det här för att bli berömd, utan det är ju någonting som, alltså, jag har ju alltid hållit på och skrivit och velat uttrycka mig på olika sätt, att det blev popmusik, eller det beror väl mest på att jag är så har min livslånga kärlek till popkulturen i sig. Det kunde ju precis lika gärna varit någonting annat om inte poppen hade legat med sig nära kring hjärtat. Så att jag vill ju liksom spela i ett band och skriva låtar och framförallt skriva låtar. Det har alltid varit min idé. Så att jag har haft en himla tur att jag har blivit berömd på kuppen. Men det har inte varit berömmelsen i sig som, alltså själva kändiskapet, ingenting som jag har stått efter och det gör jag fortfarande inte. Jag försöker hålla mig ifrån premiärer och allt som har med kändisar och kändiskap att göra egentligen. Men säg att du inte hade blivit berömd. Tror du att du fortfarande hade skrivit låtar? Om det bara var för dig liksom? Ja, det tror jag hade gjort. Fast det är klart att det är en fantastisk grej. Om du sitter hemma på din kammare i Halmstad och sen helt plötsligt står på inför 60 000 i Rio och spelar en låt och du ser 60 000 människor sjunga den låten, så är det klart att det är en fantastisk resa. Så att det är klart att det är en enorm belöning som jag har fått. Och det finns ju någonting som är helt fantastiskt med populärmusik och popmusik. Du kan åka runt, så när vi gjorde vårt stora världsturné med Roxette, man kommer till helt olika länder, olika folkslag, olika kulturer, olika språk, olika hudfärg, men alla gillar The Look och Joyride, It Must Have Been Love och Listen To Your Heart, alla de här låtarna. Det går liksom igenom allting. Den här
musik. Det är universella språk. Ja, verkligen. Och det är att stå på en scen då och känna det. Och du vet att det här jag suttit och skrivit i köket någonstans. Det är en fantastisk, häftig grej. Mm. Så jag har inga klagomål. Nu har jag sträckt mig efter låda nummer 3. Herre Jesus. Är det som Trivial Pursuit? Det blir svårare och svårare, eller? Ja, eventuellt. Det här är lådan där alla gäster i återvinningsintervjun får skriva en egen fråga. Så du ska få dra och så ska du få skriva. Mm. Du ska få fundera ut en egen fråga medan vi lyssnar på lite Brainpool. Brainpool, we aim to please här i P3 Populär. Lite dryga 3 minuter har vi kvar på den här timmen. Och Per, du ska få dra en fråga från box nummer 3. Jag kan få läsa själv. Jag kan läsa själv. Mm. Du, jag läser. Mm. Mm. Redogör. Jag kan inte säga vad det står. Det är Micke Bindefeld, han skrev illa. Redogör för hur ofta du ansar olika typer av kroppsbehåring, Micke Bindefeld. Du, jag fick en fantastisk julklapp för något år sedan. En liten näshårsklippare. En liten svart mojäng med en liten lampa. Så stoppar man in den i näsan. Så, som en mini-rakapparat. Mm, man måste ha igång den innan man stoppar in den i näsan. För annars, om du sätter igång den där ner, in i näsan, så gör det skitont. Då rycker den i näsan. Ja, det liksom. Ja, så det, och det, hur ofta jag gör det, det är liksom när man tycker att det börjar sticka ut. Hur är det själv? Jag rakar mina ben och mitt armhålehår kanske cirka varannan dag, skulle jag säga. Okej. Okay. Mm. Ja, det är min rutin. Ja, du kör så här ojämna nummer. Ja, precis. Mm. Rakhyvel då använder jag. Men typ, har du så här brösthår och sånt där? Nej, jag är titta. Och jag blev alldeles röd i ansiktet. Ser du min tatuering där? Va? Har du en tatuering där? Nej, du får se den sen. Okej, men nej, men det var naturell liksom. Mm, ja. På bröstet. Typ. Mm. Mm. Okej. Okay. Ja. Ska jag ta fler frågor? Nej, det var den. Nu ska du få lägga din egen fråga i lådan också. Ja, just det. Jag har suttit här funderat. Men jag har en fråga som skulle vara intressant att du ställer till någon. Ja. Den är nämligen, tror du på UFOs? Här är den. Mm. Och varför jag ställer den frågan? Ja. Det är bara för att jag läste någonstans eller hörde att de hade öppnat upp något gammalt. Det hade gått 30 år eller något sånt nu. Så nu hade de kommit fram att brittiska militären hade skjutit på UFOs för 30-40 år sedan eller något sånt. Och nu hade det varit nedtystat. Men det var officiellt nu att det faktiskt hade hänt. Att det var något som de trodde. Du, jag hörde bara häromdagen att typ sjätte mannen på månen eller någonting, han är ganska gammal nu, typ 80 bast, men han har gått ut och sagt att så här, det finns utomjordingar och vi har varit i kontakt med dem. Vad cool. Eventuellt är han bara gammal och senil. Ja, men så det var min fråga mest, för att jag tyckte att det blev, man har inte hört så mycket om det där, jag tyckte det var en sån stor nyhet, men det blev liksom ingenting av det. Men det är bara för att det är så mycket sport i tidningarna. Precis, det tar det över. Inte plats för några UFOs. Det är en konspiration. Mm. Per Gessle, tack för att du kom hit idag. Det var ju fantastiskt att ha dig här. Jätteskojigt har det varit, tycker jag. Ja, du ska få kila vidare och göra vad nu du ska göra i helgen. Jag ska åka till Amerika faktiskt och försöka hitta ett skivbolag till min nya skiva. Ja, lycka till. Ja, jag tar med mig gula sidorna.